Anders Gossi, 3-2 mot elitserielaget Södertälje. Berätta om dina intryck från matchen. Jag tycker vi gör en bra match rakt igenom. Vi faller väl lite grann i andra perioder, men jag tycker att vi spelar stabilt, homogent. Vi håller ihop femmorna ut på isen. Vi bjuder inte på någonting egentligen på hela matchen. Så att, jag tycker att det ser mycket bra ut. Vad är det som gör att vi vinner idag? Just tror jag att vi håller ihop laget väldigt bra. Vi ligger nära varandra när vi har puck. Förlorar vi pucken så täcker vi upp varandra. Vi ger dem inga ytor. Vi släpper inte till något 2-1. Knappt 3-2. Så att, det var kul att se. Många unga killar också som tar för sig. Så att, många var borta idag, men då är det andra som kliver fram. Det är kul att se. Ja, hur påverkar det spelet att vi har 7 borta idag och många tongivande? Alltså, vi är ju en ganska bred trupp då, och jag tror nog att alla har kommit in i hur vi ska spela. Så att, nu är många borta, men då är det andra yngre killar som tar den här chansen och visar att jag vill också vara med. Och det gagnar ju att det blir en bra konkurrens, och det är kul att se de här unga som tar för sig. Nu väntar ytterligare elitseriemotstånd i form av Timrå och Brynäs i Njurunda respektive Gävle. Vad kan vi förvänta oss av de matcherna? Vi bryter lite is. Vi har ju inte lirat mot de här. Det var många, många år sedan. Så att bara det tycker jag är bra, att vi möter de här nu då och får känna på. Vi har ju Luleå sen också på lördag uppe i Norrtälje. Det är mycket matcher. 3 matcher nu då på kort tid. Och så får vi se lite grann hur vi reagerar då. Med det här lite yngre laget nu då. Och förhoppningsvis så kommer de flesta tillbaka. Jag tror att det är viktigt nu också att vi får spela ihop lite femmer och sådär. Så att, jag ser fram emot lite fler matcher nu. För vi får känna på lite tuffare motstånd. Det är fortfarande, men truppen, om vi går in på den. Är den helt färdig eller tittar man på förstärkningar? Nej, truppen är helt färdig. De som spelar nu kommer att spela, och sen får vi se vad som händer. Självklart så tittar vi, och om vi kommer behöva någonting, det kommer vi se när vi har börjat spela. Men det är det här laget som kommer börja spela, och funkar det bra så finns det ingen anledning att plocka in massa andra spelare, utan det är den här truppen som ska göra det just nu, och sen får vi se lite grann under säsong om vi behöver komplettera med någonting. Så att, yes. Och tittar man på dagens match så ser det minst sagt bra ut. Ja, tycker jag.